Det låter fint. Jag har varit nöjd med den här. Och faktiskt lite överraskad att den skulle vara så välbyggd och ha en sån kvalitet. Det trodde jag inte när jag köpte in den. Jag såg bara några bilder. Så här. Det är faktiskt en av de bättre LED-bracing-gitarrer som jag har spelat på. Och sen ska jag väl vara ärlig och säga att kvalitetsinstrument med LED-bracing är ju inte det vanligaste idag, är min uppfattning. Den här tycker jag är ett väldigt bra exempel på kvalitetsinstrument. Att det går att göra fina och bra instrument med LED-bracing. Det skiljer från X-bracing, men det behöver inte vara sämre för det. Så när jag köpte in den här så trodde jag att det var valnöt i sidorna. Sådär. Jag hade inte reflekterat så mycket över det. Men när jag arbetat mer med det så tänker jag att det måste vara något annat. Jag känner inte igen det här. Det är något mer exotiskt. Så jag slängde ut frågan i lite olika intressegrupper på Facebook. Och jag fick lite delade bud såklart. Får man ju bland annat valnöt som jag själv hade gissat på. En del chansade på Rio Jacaranda. Och det gör ju vid en eventuell försäljning att det kan bli lite problem. Eftersom Rio Jacaranda är A-listad i de här CITES-reglerna. Så jag ringde Jordbruksverket för att kolla vad som gällde. Och så läste jag på deras regler. De har någonting som heter antikundantag. Antikundantaget gäller gitarrer eller andra objekt som kan på ett trovärdigt sätt antas vara byggda innan 1947. Den 3 mars för att vara exakt. Då är det fritt att handla med objektet. Det finns inga datumstämplar eller dylikt som kan bekräfta det, men hela gitarrens hela uttryck gör ju att man tänker att det är runt sekelskiftet 1900 den här är byggd. Rent konkret, ja, men dels mustaschstallet, de här inläggningarna runt ljudhålet. Storleken tycker jag också talar för det här, speciellt på en sån här välbyggd gitarr. Det finns också tecken inne i gitarren, till exempel så är den här curfingen som går här, eller listen om man ska kalla det, som gör att det blir mer limyta för locket. Den är ju hel i den här, vilket man hade för. Man liksom vände dem och värmde och sådär, precis som man gör med sidorna. Senare sen så börjar man ju köra sån här annan curfing där du sågar jack i så att det är lättare. Det är ju väldigt smart för att du behöver inte hålla på med de här bändningarna. Att det är LED bracing i kombination med ett sånt här pass välbyggt instrument. Och att den inte har någon stallplatta. För det är ju värsta nymodigheten att ha stallplatta i gitarrer. Så det samlade intrycket blir ju då att den är byggd runt sekelskiftets början och omfattas därmed av antikundantaget. Med antikundantaget så behöver man alltså inte ha något CITES-intyg. Så krångligt var det. På det stora hela tycker jag faktiskt att det är en väldigt trevlig gitarr. Den är väldigt nätt, en väldigt smal och tunn hals. Och ja, men det är kul med när man hittar bra kvalitetsgitarrer från en annan tid som det här faktiskt är. Det är kul då, liksom, på något sätt. Det var inte bara hög stränghöjd och klonkigt ljud för liksom. De hade bra gitarrer också. Men jag tänker vi ska höra till klipp när den här får vara helt solo, såklart. Och det är ju helt utan EQ eller någonting. Och var de inte en ragtime på en sån här gamling? Den måste man ju köra. Det var väl där man spelade. Kanske inte i Tyskland, men jag kör en ragtime på den här i alla fall. Jag tycker det passar bra. Tack för att ni tittade och glöm inte att subscriba och gilla och dela och allt sånt där som är, det blir bra. Trevlig, fortsatt trevlig dag på er.